liksom, ja men då har jag ju dig. Och då fick jag väl säga det. Det är ni som ska rädda era kompisar, inte guiden. Om inte jag nu är precis för dig, så att jag får ta dig personen. Men jag behöver ju styra båten och lite mer kropp allt annat. Så att det har vi jättebra knep här att ta upp varandra. Hey!